Och när vi byter ämne, vi är vana att se honom i en mängd humorserier, framförallt här i TV4. Oj. Men efter att ha gjort succé i dramat Apan från 2009 så har det varit rätt tyst kring Olle Salli. Men nu är han tillbaka. Nästa vecka så går det tokhyllade dramat Sameblod upp på svenska biografer där Olle spelar en av huvudrollerna. Varmt välkommen hit, Olle Salli. Tack ska du ha. Tack ska du fick en stor kram. Det kändes som att vi känner varandra, för det är så det känns när man har sett alla de här serierna. Men det var ganska länge sedan. Vi har nog inte suttit så här på ett bra tag. Om ens någonsin. Nej, jag tror aldrig att vi har gjort det. Nej. Men jag gillade kramen. Det tyckte jag var... Ja, vad härligt. Ja, men det är bra. Skönt du, för det, visst är det så, Olle, att du tröttnade lite, liksom, har hållit dig borta? Nej, alltså... Jag har inte hållit mig borta. Jag tröttnade på att göra precis samma figur. Eller att det var det enda erbjudandet jag fick hela tiden. I stort sett. Det tröttnade jag på. Jag tycker att det är jätteroligt att göra komedi. Och jag jobbar väldigt mycket med humor. Och har alltid gjort det. Men det var det. Men det var länge sedan. Ja. Nu är det inte alls så. Nej, för sen kom ju Apan 2009 där, som var enorm succé förstås. Ja, den var ju succé liksom. Framgångsrik ska vi säga. Och det var ju en helt annan typ av roll än vad folk var vana att se dig i. Ja. Du log inte en enda gång under hela filmen. Nej, det gjorde jag nog inte. Det var vi inriktade på att så skulle det inte vara. Däremot så finns det ju små korn av humor på några ställen. Men det är en tuff film, eller tung. Men födde inte det mer smak då, att spela andra? Det gjorde det. Jo, det gjorde det. Men det var också folks... Jag fick höra det från några, att nu får du vara beredd på att nu kommer telefonen sluta ringa. Fick jag höra från några. Också i samband med Guldbagge-nomineringen och så där. Vilket jag tyckte lätt märkligt. Men det var faktiskt lite så. Varför ska den sluta? Det är då den ska börja när man gör det. Jag tänkte också. Jag håller med dig. Nej, men det var väl det att säkert koncept för att göra karriär, det är ju liksom hålla sig till nu apropå Hollywood och sådär. Mm. Om man ser där, det är ju bra att nischa sig och hålla sig till sitt. Sen finns det ju vissa som inte behöver det eller har nischat sig länge och sen kunnat skifta och sådär. Men jag har aldrig varit så här så himla intresserad av att bara göra... Jag gillar mer att ha kul på jobbet än att... jag är inte så mycket karriärist. Nej. Jag har insett det på senare år att nej, det är jag faktiskt inte. Jag älskar att jobba. Och jag jobbar mycket. Men det var länge sedan jag gjorde någon huvudkaraktär i någon succé-komediserie. Jag förstår. Så att om telefonen hade fortsatt ringa, som både du och jag nästan förutsatte, så hade du nog inte tackat nej. Men du skulle inte jaga den typen av liv och roller. Har jag tolkat det rätt då? Nej, jag tackar aldrig nej om det är något som jag är intresserad av. Jag tackar ofta nej. Det gör jag. Men inte när det verkar bra. Nej, och sen så kom ju förfrågan om Sameblod. Ja. Mm. Den var det väldigt enkelt att tacka ja till. För när Amanda Chanel, då, regissör, när hon hörde av sig så och berättade om upplägg och hur hon tänkte, så jag tvivlade inte en sekund. Vad var det som fick du att tacka ja då? Mer än att du gillade manus förstås? Jag satt i bilen och vi pratade i telefon och hon berättade mycket. Jo, men hennes tankar om hela storyn, att börja göra det som en kortfilm. Mm. Och sen var ju då tanken att den kortfilmen kommer sen bli prologen i långfilmen. Så att det var som en kortfilm slash pilot. Och sen temat i den, det handlar om... Alltså nu, som jag tolkar mycket av vad Amanda tänker att den handlar om, så är det väl... Oj, det känns i och för sig konstigt att sitta och säga vad jag tänker att hon skulle säga. Men jag tror att vi har ett klipp, eller? Okay. Ska vi titta lite hur det ser ut? Jo, det ska vi göra. Självklart. Ja, men det gör vi det.
Vi får sova hos Jon-Olof och din syrras familj. För de flesta ska ju direkt upp på kallmarknaden. Så vore det superkul för Sanna. Mm-hmm. Nu åker vi hem. Ja, fast jag orkar inte det. Jag orkar inte köra nu. Det är för långt. Och det går jättebra för dem. Och så åker vi imorgon. Nej, jag tar min väska. Vad ska du då? Jag tar in på hotellet. Va? Jag klarar mig själv. Ja. Kom igen nu, morsan. Mamma. Ja, stark scen. Ja, verkligen. Du har ju själv samisk påbrå på pappas sida, Olle. Ja, oja. Jag har samiskt påbrå. Eller, ja, är same eller vad, ja. vad man nu säger. Det, och det var ju också en av anledningarna till att Amanda hörde av sig. Mm. Så var det. Och här är det då med Maj-Doris. Det här, jag är min nutid. Mm. Och spelar ju då sonen till huvudpersonen. Men, och det här är ju då huvudpersonen i nutid. Det mesta delen av långfilmen utspelas ju i dåtid. Mm. När huvudpersonen är yngre. Och lämnar sitt och blir en annan helt enkelt. Flyr. Fantastiska scener och karaktärer här tycker jag. Nu har inte jag sett filmen ännu, men den har blivit väldigt fint hyllad. Ja, på festivaler och nu går den upp här nästa vecka. Ja, den har premiär på fredag. Ja. Eller så på måndag imorgon. Ja. Så är det fin premiär. Ja. Hur känns det då? Precis inför så där. Väldigt hur roligt. Hur ska ta emot och landa? Jo, men nej, men den här har ju gått så himla bra då. Mm. Runt hela världen. Så det är väl verkligen på tiden att det är Sverigepremiär. Mm. Och ja, tyvärr är den väl också sorgligt nog väldigt aktuell. Med tanke på hur både världsklimat och Sverigeklimat ser ut. Vilket jag tycker är väldigt sorgsamt. Att, som jag då, om man nu... Att vi har ett parti här som är väldigt stor. Jag vet att var femte vuxen, var femte jag känner, röstar ju då på ett gäng som anser att jag inte är svensk. Att jag inte har det här att göra. Och det är så himla märkligt för mig. Det är så konstigt så att det är... En känsla som du delar med enormt många i Sverige. Ja, och det är ju härligt. Att ja, det är så. Fast det är ju tragiskt förstås. Det är härligt att man inte är ensam. Det är härligt att de flesta tycker att det är märkligt. Precis, och det är tragiskt att man ska behöva känna så, att Sverige inte är för alla. Ja, och att det inte ens skulle vara för mig, det tycker jag. För mig personligen då blir det mycket, mycket märkligt. Olle, jättehyllad som vi har konstaterat. Jag vet att du har varit i USA och hört dig för lite om roller där. Det finns ett intresse, men du vill absolut inte flytta dit. Om frågan kommer nu då, efter den här går upp och stor succé säkert här, även här i Sverige, så kanske den där telefonen börjar ringa nu. Och då måste du flytta till Hollywood, nej, säger de. Nej, men så här. Alltså, vissa hävdar ju det att man måste flytta dit. När jag är där och pratar med någon så säger de att du måste vara här, du måste vara tillgänglig hela tiden. Och det säger jag att nej, det måste jag absolut inte. Jag skulle jättegärna jobba där ibland. För det är ju rolig cirkus. Även där. Mm. Ja, men jag trivs så himla bra här. Mm. Men det är klart jag gärna skulle göra grejer där. Men jag kommer aldrig bo där. Och den här jakten att springa på auditions och så. Jag har liksom inte det intresset. Men jag gillar att jobba. Mm. Jag gillar att jobba, för då är du här nämligen. Ja, jo, men jag ska snart tack, dit och jobba lite faktiskt. Ja, det låter super. Ja, du ska snart få smaka lite mat också, för Jonas ska fortsätta laga här borta i köket.